dag. Varje dag är en ny dag. Andas in och lämna spegeln för en stund. Skaka av dig dina trådar. Låt mig torka alla dina tårar. Det är mer att fira än att sörja. Kan du tänka om jag om från början? Darin, du, den här "Ja må du leva", ja, den handlar alltså om att lägga kraven åt sidan. Det är precis, så. Precis. Jag skrev den låten för att peppa andra faktiskt, och även peppa mig själv. Liksom. Tänkte att det är så mycket små grejer som man tänker på i sin vardag som är så onödiga, och istället bara foka på det som inspirerar en, som man blir glad av, och helt enkelt fira livet. Men känner du att du har blivit bättre på det? Att slappna av, fira livet? Ja, faktiskt. Jag har ju själv varit liksom... Man fastnar i så här små onödiga tankar. Och så här. Ja. Så att jag faktiskt blir mycket bättre på det själv. Vad härligt att höra. Men du har ju gjort stor framgång här nu med din svenska musik de senaste åren. Men du har ju också en stor engelskspråkig publik, vet jag. Finns det någon topp för dem, tänker jag? Ja, men det finns det. Men inte än, för att jag kommer fortsätta lite med svenska nu. Det gillar de. Men du, har du några nära och kära på plats då? Är familjen på plats ikväll? Ja, syrran är här. Hon är syrran precis här? Och hennes man också. Gillar de att sjunga allsång? De älskar det. De älskar det. Ja. Gör er redo, för det är ju dags för det nu. Vad har du valt? Det verkar kärlek banne mig. Det börjar verka kärlek banne mig, sidan 25. Varsågod, Darin. Och sa jag plötsligt nej till killarna när de skulle ha ett party. Sen satt jag en hel kväll och konverserade med din mamma
tillbaka lite senare.